Bidrag till tävla mig i år heter It's My Life. Det är en upptempo slager poplåt. Den har en väldigt positiv text, vilket jag tycker passar mig perfekt. Och jag tycker jättemycket om den och jag är väldigt glad att jag fick den. Erfarenheten jag kommer att ta med mig från förra året är nog att jag vet exakt vad jag ska förvänta mig. Förra året så visste jag att det skulle bli roligt, men jag visste inte hur roligt det skulle bli. Nu vet jag verkligen exakt hur allting går till och hur mycket man repar och sådär och hur man behöver förbereda sig. Innan jag går upp på scenen så brukar jag alltid få en puss på kinden av min pappa. Och så om jag ska sjunga fler låtar än en så brukar jag få, till exempel om jag ska sjunga tre låtar, då får jag tre lyckosparkar av mamma. Fast nu blir det bara en låt, så då blir det en lyckospark. Det jag längtar mest till, det är nog själva uppträdandet när jag får framföra min låt. För jag tycker verkligen jättemycket om den, så jag längtar jättemycket tills dess. Och sen så tycker jag, eftersom att det är en sån upptempolåt, jag älskar att dansa, så kommer det nog bli ett väldigt roligt nummer.